Den ska lyfta tå. Vi vill ha folk fylla harmsnätter. Fylla vår strand. Pappa är du. Annars så tror jag drar en joeng som kyrkan stång och en klass. Jag inte processlas det är bilden så röda mattor. Men slipper ha den hit. Jo men visst, den är hit. Den vill leva i Kommer du ihåg när jag tog upp mig på vippen på Sliper? Nej, det minns jag inte. Jo, men då sa du att du ville leva här med mig då. Leva här med mig? Vadå, i Östergötland? Jag sa att du ville leva här då. Är du säker? Ja, jag är säker då. Fy fan! Leva i Östergötland. Leva i Östergötland.